sa, vad gör du här? Och jag sa, här får man stå. De sa, stick inte mitt sving. Och jag sa, varför då? Nu är jag slagen. Snälla, ta mig dit där man får göra vad man vill. De ställer att du gick till det här, dit jag brukar gå. De gatorna där jag såg dig, det är där jag brukar stå. Så ta mig till.